Mitt namn är Patrik Lundström, jag är VD för Obducat. I dagsläget så är vi ett bolag som fokuserar på någonting som heter nanoimprintlitografi och litografiprocessutrustning för våtprocesser. Våra maskiner och tekniker används vid tillverkning av sådant som LED-komponenter, LED-lampor, men även MEMS-komponenter. Det är sånt som kanske inte den gemene man vet vad det är, men det är, ni har det. Alla är såna här attiraljer, det vill säga det är högtalare, det är mikrofoner, det är sensorer i bilarna för antispinsystemen och så vidare. En viktig del är vad det gäller intäktskällorna är naturligtvis maskiner, men vi säljer även, det är lite tetrapack-koncept. Vi kommer ju ner från Skåne ju. Så att vi väljer gärna att försöka testa den metodiken, det vill säga sälja maskinen men sälja även förbrukningsvarorna så man kan generera intäkter på dem i ett steg två. Det här är säkerligen bolag som de flesta av er på ett eller annat sätt känner till i någon omfattning. Vi jobbar också med, som ni såg, en mängd stora kunder. En del av dem är kunder, en del är i samarbetsläge där vi jobbar tillsammans för att komma till kommersialiseringsläget. Det har investerats mycket i Obducat genom åren. Vi har också lyckats bygga en väldigt stark patentportfölj och IP-position. Vi har i dagsläget 166 beviljade patent. Obducat finns som sagt var på i Lund med huvudkontor. Vi har Solar Semi, finns nere i Tyskland på gränsen till Schweiz. Vi har även egen säljpersonal i Shanghai samt i Tokyo. Och sen har vi naturligtvis ett distributionsnätverk som täcker de för oss viktiga kundmarknaderna. För att visa ett exempel på hur det här fungerar. Då är det så här att den här glasskivan belägger man då med en resist. Sen har man en stämpel vilken har strukturer på undersidan här. Man sätter tryck bakom det så att de här pressas samman. Och på så sätt så kopierar du över mönstret från stämpeln ner i den här resisten. Och sedan kommer de efterföljande processstegen. Så att de här... Den här tekniken som vi har som är unik för Obducat har ju då en väldigt intressant potential i och med att vi kan också göra den här nanostruktureringen på icke-plana ytor. Det är intelligenta produkter som man ska skapa från egentligen det som normalt sett bara är en glasskiva idag. Potentialen totalt sett i LED-industrin, om man skulle byta ut allting, så är det i storleksordningen en miljardpotential för nanoimprintlitografiutrustning. Vårt mål är att försöka nå en marknadsandel om 40%, vilket är en normal struktur i denna typen av industri, att de stora ledande aktörerna får en väsentlig del av marknaden. De operationella målen här är naturligtvis att vi ska nå en orderingång under 2017 på i storleksordningen 120 miljoner kronor. Och att målet är mot slutet av 2017 komma över i en lönsam tillväxt. Obducat genomför nu en emission för att ta in det kapital som krävs för att ta oss in i en full kommersialisering. Vi ska använda det till att intensifiera försäljningen och fortsätta bygga ut vår försäljningsorganisation. Vi behöver rörelsekapital för att finansiera bygget av de här större systemen. Och vi behöver också hålla tempot i produkt- och teknikutvecklingen, för det kommer att behövas för att upprätthålla en ledande position. Vi vet inte om det är den sista, men emissioner behöver inte bara göras utav skäl för att täcka rörelsekostnader, utan det kan ju vara snarare i aggressiv synvinkel. Så jag vill inte säga att det är den sista. Att nanoimprint är inte bara Obducat som håller på med. Däremot så är det så att just på det sätt vi gör nanoimprint har vi ju patentskyddat. Nanoteknik, ska man förstå, det är egentligen att vi lånar från naturen själv. Det finns fantastiska fenomen och funktioner som finns, såsom lotusblommans effekt, som vi kan låna. Problemet är att det är på nanoskalan. Man måste kunna reproducera det tillräckligt billigt. Det är det vi gör. Det är det vi gör möjligt.